internationellt svårfuddade Stockholmspublik. Ni har precis kommit hem från krogen som stänger 8. Ni är irriterade för att elskotrarna har slutat fungera för att det har varit snö. Och ni har precis satt er ner och bänkat er framför denna livestream in the hives. Det har inte varit solljus på 64 dagar och ni börjar bli less. Då kommer vi här med ljus i våra kronor. The Hives, 100% rock'n'roll, 0% funk och soul. Nu ska jag flytta svärtul i en timme. Vi lovar att lämna tillbaka er något som är hela efter det. Mina damer och herrar, ja, det är inte lätt för andra band. Den här heter Antidote. For all our international guests, this is the song the Stockholm crowd has voted for. Platsen på albumlistan. You're welcome. Den här heter See Through Hell. See through hell.
Okej, vi har vårt första telefonsamtal. Our first caller of the evening. Ska vi se vem det är? Stockholm, I take it. So you want to... What? It's Chris. That rhymes. Maybe I'll put it in a song someday. What are you up to? Yeah. We're jumping around. We just woke up. We're in Los Angeles. And we're in Los Angeles and feeding back. And can you play THEHIVES? No. I wish I could. You got a suggestion? We can play a new one. How about we play a new one? Well, yeah. Okay, yeah, the let's new do one. That. Thank you so much, Mr. and Mr. Chris. Okay, vi kom överens med dem från Kalifornien, Kungsholmen, Stockholm att vi skulle spela en ny låt. Jag var översatt för de svenska tittarna. Den här låten heter Måla en bild eller Paint a Picture. Yeah!
Okej, vi har fått statistik. Det är ganska många internationella fans för att det här är ett av ganska få band från Sverige som har jätte många internationella fans. Så jag tänkte bara tilltala dem i några sekunder här. For all our returning international customers, coming tuning in from Brazil, Japan, USA, Russia, Spain, China, England, Jämtland, Skåne, etc. If you can't speak the language, we'll help you out. You don't understand a lot of the show, but don't worry. Everything we say is in language. Everything we say in this weird language is completely amazing and mind-blowing. And it would feel exactly the same as if you said something completely amazing and mind-blowing in your own language, your tongue, native tongue. And they also say a picture tells 1,000 words. And we are broadcasting at 1,400 frames per second, which means that's billions of words. So just look and listen. You don't have to hear me, you don't have to understand me. You can just understand. Pick up what I'm putting down metaphorically. Are you ready? It's like a veritable a library of Alexandria of words, but through pictures. Ladies and gentlemen, mina damer och herrar, den här låten är The Main Offender. Som dyker upp på chatten. Okej, kan alla skriva? Vi klappar händerna i chatten så kan vi förstå att ni är med. Härligt! Ja då, det är klart det är härligt. Så pass live är detta så ni kan skriva grejer och se vad ni skriver samtidigt. Vi har skapat något otroligt här. Vi är fruktansvärt jetlaggade efter att ha varit ett helt varv runt planeten på bara en vecka ungefär. Men, finns det någon som klarar av det så är det The Hive. Tror jag i alla fall. Vi har inte riktigt klarat av den. Det håller fortfarande på att fortgå. Det fortgår med tur. Det fortgår hemma hos er också. Tittar ni? Ja, det är bra. Lyssnar ni? Ja, det är bra. Titta och lyssna nu då. För nu kommer det grejer. Det här är en låt som handlar om att man har en djävulsk plan. Det är viktigt att ha en plan. Det har jag lärt mig idag.
att ha en plan, en djävuls plan, eller som vi säger på engelska, a diabolic scheme. And for all our English viewers, it is time for the Hives to play the second most voted song of the evening. Have a cup of tea and have a wee little listen, shall we, to Walk Idiot Walk. Yeah.
låten. Jag känner det redan nu. Streaming gold, streaming gold, streaming gold. Streaming gold, streaming gold, streaming gold. Streaming gold, streaming gold, streaming gold. Streaming gold, streaming gold. Come on. Okej, den här låten skulle jag vilja tillägna er allihopa. Everybody tuning in. Not just the Swedes, men mest svenskarna. Den här låten handlar om att min tid är kommen. Den heter My Time Is Coming. Klyftigt, va? Häng med nu, annars missar ni det. And a whisper in the wind. You hear that I come back again. Thought I was dead and gone, but my light's still on and my time is coming. Speaking with you are speaking to Lisa. Hey Lisa, in what's Indiana. Up? What? We love you. Thanks. I love you too. Hope to see you again live really soon back in the USA. Yeah, I hope so too. Well, what do you think about this so far? It is awesome. It is awesome. It's 2 o'clock in the afternoon, and we are opening the eyes on a Saturday. I like to hear that. That's absolutely delicious, Lisa. What do you so think we you. Should do now? How can we improve this? That's already so wonderful. Got me a ticket. All right, yeah. Let's see what we can do. Okay, Lisa, yeah, wait, you want us to play. You are saying you want us to play Won't Be Long. Sure. All right, let's do that.
You got a ticket. Or anything has their own option. So this is the Nalo 31 belong, but we take a spelling out from Lisa, some man from USA in Stockholm. Galen idag alltså. Det hör man i långa vägar.
Vi har fått tillgång till lite ny teknik som gör att vi kan se er genom er webcam. Det är lite spyware vi har nedladdat från the USA. Och vi kan se er där borta. Om jag tittar in i kameran så ser jag in i era hem. Och jag ser att publiken är helt galen. Ni har tappat det fullständigt. Jag vet inte om det är för att det var så länge sedan ni såg en riktig konsert. Och det här känns otroligt likt en riktig konsert. Det här som The Hives har skapat. Streaming gold, streaming gold, streaming gold. Vi har redan vunnit. Det är ingen idé att någon annan försöker nu. Mina damer, herrar, ladies and gentlemen. Som om vi inte har vunnit nog ikväll, så ska vi nu bara vinna lite extra. Ni kan kalla det ärevar om ni vill. Vi sparade den här. We'll be right back.
svensk med oss. Hallå. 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 Let's go. Det är som Bingolotto, du måste sänka TV:n. Hör du mig? Ja. Vem pratar jag med? Live från Västerås. Västerås. Hallå mamma och pappa. Hej mamma och pappa, hej. Hej, jag är din pappa. Det är vi. Nu kör vi. Ja, det gör vi. Hunden i vardagsrummet. Hunden i vardagsrummet. Han är på konsert första gången. Ja, är det en liten hund? Är det en sån här coronavalp? Ja. Ja, exakt. Som ni har skaffat för ni inte kunde resa längre och då har ni inga ursäkter kvar att inte skaffa hund. Nej, exakt. Så är det perfekt om man är hemma så här och kollar på er. Ja, vad är det för ras? Kom igen nu, Västerås! Nu kör vi! Västerås! Har du varit Västerås! På Hälla? Det är lite ljum. Är ni med? Okej, hej då! Ja! Vi ses! Okej, med de orden, de kloka visdomsorden från Västerås, så är vi nästan färdiga med detta streaming-guld. Vi kommer vinna många priser, så ni kommer höra ett jävla tjat om det här resten av året. Mina damer, mina herrar, det här är sista låten. Den handlar om att saker exploderar. Texten handlar om att saker exploderar. Musiken. Det var kul, Stockholm. Okej! Är ni med? Är ni med? Okej. Okay. Let's go.
adressa det här bandet, presenta Zubanda, presenting the band. Yrkmen i kakto in the band, ja. Jag kan många språk, jag är oerhört begåvad. Jag kan 19 språk flytande, jag har svart bälte i 10 kampsporter. Jag är doktorerad i 4-5 ämnen. Jag är professor i kemi och matematik. Och jag är rockstjärna. Jag är dessutom en bra lögnare och väldigt ödmjuk. Nu ska jag presentera bandet på elgitarr. Nu, då och för alltid. En av de 2 bästa gitarristerna i hela världen. Enligt Guitar Player Magazine och Musikermagasinet. På elgitarr sedan Jura-perioden. Mina damer och herrar, applådera för Nicholas Arsene! Mina damer och herrar, får jag presentera för en av de 2 bästa gitarristerna i världen. Kanske bäst. Det beror på om ni är team Nicholas eller team Vigilante. Från småjordbruken i Dalarna. Väger in på 9000 ton, tyngre än ett svart hål. Elakare än en slipad iller. Längre än Ystad till Haparanda. Mina damer och herrar, före detta vikingkaptenen på elitar, Vigilante! Man som inte behöver någon introduktion, för jag introducerade honom under förra låten, så han får en till. Mina damer, Johan! Tyst! Mina herrar, tyst! Nu har vi kommit till den här punkten i konserten när vi har publiken i vår hand och ni gör precis vad vi säger, eller hur? På elbas från Norrlands inland eller kust eller vad fan det är. Geografi är inte mitt starkaste ämne. Särskilt inte när jag håller på att upplösa som rock'n'roll. På elbas, Johan Lennon! Köp, klappandes händer, allt det där. Ge er själva en applåd. Jag tror det är 55 000 stockholmare som har tunat in. Och 1 miljon från resten av världen. Applådera för er själva! Tyst! Och det är faktiskt rekord i världshistorien. Vi har en kontrollant från Guinness rekordbok här med långa vaxade mustascher. Och han har nu bekräftat. Det här är världsrekord. I vad? Det spelar väl för fan ingen roll. Det är världsrekord, va? Okej? Okay. Tro mig när jag säger det. Har jag någonsin ljugit för er? Nej! Och här har vi på trummor. Hälften maskin. Hälften odjur. Hälften människa. 150% mänsklig metronom. Chris! Och så har vi
tycker ni än så länge om den här livestreamen då? Ganska bra. Okej, Stockholm, ni har lärt er engelska hela livet. Så nu tänker jag avsluta det här med att berätta lite hur det ligger till på engelska. Ladies and gentlemen of the International Hives crowd, there are many of you and I'm speaking directly to you now. Thank you for tuning in, all of these six shows on this, the world's first World Wide Web World Tour. Nobody's done it before, but I hope many follow. Because everybody can do it, but you can't do it like this. Ladies and gentlemen, a long ass applause when the band shoves up for the Hives, who have done it first like no one else can. All right, band, shut up. Dude!